Asinipo är en av många spännande arkeologiska fyndplatser i Andalusien. Den här ligger nära staden Ronda i riktning Sevilla och har fornlämningar ända från bronsåldern. Det var dock under romartiden som Asinipo upplevde sin guldålder och idag kan man bland annat beskåda rester av den antika teatern uppförd på 100-talet före Kristi födelse. Det finns även rester av romerska bad. Fyndplatsen är relativt övergiven men väl värd ett besök för den som fascineras av historien.